Hej och välkommen till den här videon. Idag hade jag tänkt visa er hur man lär sig att göra handvolt. Och det var på det här sättet som jag lärde mig, så jag hoppas att det kan fungera för er också. Om ni vill får ni jättegärna gilla och prenumerera, men nu kör vi. Det man främst behöver värma upp och stretcha är handleder, axlar, spagat, eller man behöver inte kunna spagat, men i alla fall stretcha det, fotleder och även ryggen. Nu kändes det som att jag rabblade upp alla kroppsdelar. Men här är i alla fall några stretcher man kan göra för att förbereda sig inför att träna på handvolt. Som ni säkert redan har sett har också min hund slickat på mina byxor. Så det är ju jättebra. Kolla vad gullig min syster ser ut när han går där med skottkärran. Vi har nog en framtida trädgårdsmästare i släkten. Jag kommer först att visa lite mer detaljerat hur det ser ut och hur man gör liksom. Sen förövningar steg för steg för att klara det. Och till sist några vanliga misstag och random tips som kan vara bra att tänka på. Man börjar med att sträcka armarna så långt framför sig som möjligt och sätter i händerna. När man sätter i händerna ska armarna vara så raka och utsträckta som möjligt så att man blockar iväg från marken. Samtidigt sparkar man över benen snabbt och kraftfullt och får ihop fötterna precis innan man landar. Om man har använt en jättebra teknik kommer man då att stämma iväg från marken. Jag vet att jag själv också har lite att jobba på där, men jag gör mitt bästa, okej? Om man innan man lär sig handvolt redan kan rondat och framåt mjukis kommer man att få en fördel eftersom båda de övningarna har väldigt många likheter med handvolt. Men det är inget krav för att klara det. Om man skulle vara intresserad av att lära sig det så har jag gjort videor om båda dem. De finns länkade i beskrivningen. Den första förövningen gäller hur man får upp tillräckligt med fart för att komma runt och landa på fötterna. För det första använder man sig självklart av benen. I början kan man bli hjälpt av att till exempel springa in i handvolten, men det räcker också med ett par tre steg om man skjuter ifrån ordentligt. Samtidigt svingar man armarna ner hela vägen och sen upp till öronen. Även det kraftigt. Jag visar lite långsamt här eftersom jag själv lätt blir förvirrad av hur man kommer in i övningar, om ni förstår vad jag menar. Jag var den gymnasten som behövde stega min ansats fram till trapetten innan jag kunde springa. Sen är det även bra att öva på själva kicken med benet som man kickar över först. Öva bara på den delen en stund och sparka så hårt ni kan. Om man inte kickar tillräckligt hårt kommer man inte att vara tillräckligt snabb runt med fötterna. Och då sitter man där med rumpan ner. Eller det gör man väl alltid, men ja, ni fattar poängen. Nästa förövning hänger ihop med det här. Det är att sparka upp båda benen hårt mot en vägg. Sparka så hårt ni bara kan, men se till att ingen annan är i rummet precis på andra sidan väggen. För av egna erfarenheter får man inte de gladaste ropen därifrån. Nu är också en viktig grej att det ena benet ska komma före det andra. Många lär ut att man ska slå ihop fötterna så snabbt som möjligt. Men det ska man inte alls göra. För då måste man ju bromsa den första foten för att den andra ska komma ikapp, om ni förstår vad jag menar. Och vi vill ju absolut inte bromsa farten. Vi vill ju skapa så mycket fart vi kan. En annan övning för att kicka hårdare och kraftigare och få upp mer fart är att sparka upp på händer på en högre yta. Om man vill kan man ju ha en vägg precis bakom i den här övningen också. Och vad bra att det blev typ släktträff i min trädgård när jag skulle göra den här videon. Nu är det dags att öva på något av det allra viktigaste, vilket är axeltrycket. Det innebär att man sträcker igenom armarna så mycket man kan och håller dem så spänt som möjligt så att man studsar ifrån underlaget. Man vill ha så kort kontakt med marken som möjligt eftersom under tiden man har kontakt med marken så ger man farten man har skapat till marken som man själv annars hade kunnat använda till att komma framåt. Det är lite svårt att förklara, men jag hoppas att ni förstår ungefär vad jag menar. Det är i princip omöjligt att studsa ifrån ifall man böjer på armarna. Det är därför jag tjatar om att ni ska sträcka på dem. Summan av kardemumman är i alla fall att man ska ha utsträckta, raka och spända armar som ska nudda marken så kort som möjligt. En övning för det är att gå upp i ett handstående och sen försöka att göra ett litet hopp. Om man vill ha det svårare kan man försöka att hoppa upp på något. Helst ska man inte böja vinkeln i axeln så här som jag gjorde, men oavsett så är det en väldigt bra övning. Vill man ha det lättare kan man istället såklart testa att hoppa ner från något. Och nu skulle då min pappa klippa kanterna precis framför kameran.
Alltså vad bra det gick att spela in den här videon. Oj! Jag såg den inte. De två nästa stegen är valfria, eller alla är valfria, men de är inte lika avgörande som de andra, även om de fortfarande verkligen underlättar. Inte minst blir det mindre läskigt att testa handvolten sen. Det första är att öva på att sparka upp på händer och sen sparka ner i brygga. Som ni kanske ser är det väldigt likt själva rörelsen man gör i handvolt. Om man inte vågar sparka ner i brygga direkt kan man börja med att sparka upp mot en vägg och sen klättra ner. Sen kan man testa att sparka ner till en höjd, som till exempel soffan eller sängen. Och sen med hjälp av lägre och lägre ytor tar man sig ner till att sparka över direkt till golvet. Nästa valfria steg är att öva på att gå upp från brygga. För om man vet att man kommer att komma upp så kommer det kännas mindre läskigt att testa handvolten. Förövningar för att komma upp på brygga är bland annat att klättra upp mot en vägg på det här sättet. Man kan också öva på att gå upp från lägre och lägre ytor tills man till slut klarar att komma upp hela vägen från marken. Det allra viktigaste för att komma upp på brygga är att luta sig tillräckligt mycket mot benen. För att få känna på just känslan av att förflytta tyngden kan man testa att bara stå i brygga och gunga fram och tillbaka. Vill ni ha fler tips för att komma upp i brygga har jag redan gjort en separat video om det. Den finns länkad i beskrivningen. Om man kan de här övningarna kan man även öva på att göra dem ihop. Nu gör man ju rätt rörelse för en handvolt men med fel teknik eftersom man inte skapar någon fart. Men det kommer att kännas mycket mer bekvämt att testa en handvolt sen med fart om man kan det här först. Men jag vill understryka att man verkligen kan lära sig handvolt utan att kunna det här. Det bara känns mentalt bättre och mindre läskigt om man kan det här. Nu har jag gått igenom handvoltens alla delar, eller vad man ska säga. Så har man gjort alla förövningar tillräckligt många gånger så är man nu redo att testa den riktiga övningen. Innan jag gör det kommer jag dock först att berätta några tips som är viktiga att tänka på och som annars ofta blir vanliga misstag. Det första är att behålla blicken i marken så länge som möjligt. När man behåller blicken så kommer ryggen att böjas åt rätt håll. Om man istället vrider upp huvudet så kommer ryggraden kompensera genom att sticka ut rumpan. Och då är det väldigt svårt att ställa handvolten bra. I de allra flesta fall blir det då att man landar i bästa fall på huk om man ens ställer handvolten. Det andra är att sätta i händerna så långt fram som möjligt. Att sätta händerna nära foten hindrar farten. Det kanske inte känns som ett så viktigt tips men testa för jag vet verkligen att ni kommer att känna skillnad. Det tredje tipset är att verkligen använda farten ni skapar i ansatsen och inte sakta in precis innan ni kör, som jag ofta ser. Känns det läskigt att använda all farten så springer ni in och hämtar en mjukare madrass eller kuddar eller något. För det krävs att man vågar ta fart för att man ska klara handvolten. Och tänk på att det värsta som kan hända är att ni landar på rumpan eller ryggen. Och det är ju ibland smällan man får ta, beroende på hur man prioriterar här i livet. För att det ska kännas mindre läskigt så visar jag här hur det kan se ut ifall man misslyckas. Inte så jätteskönt, men det funkar liksom. Jag lever fortfarande. Sen är det också viktigt att tänka på att man sätter i båda händerna samtidigt så att man inte tar den ena i taget. Man kommer att komma runt ändå men det blir inte en handvolt utan en konstig form av hjulning. Nu är det helt enkelt bara att börja öva. Känns det som ett väldigt stort steg att gå från förövningarna till att testa övningen så är det väldigt bra om man har tillgång till någon sån här typ av rulle så kan man köra över den. Men det är såklart inget måste alls. I början rekommenderar jag också att man tränar kanske i en backe eller ner för en höjd för att man ska få lite extra fart och mer tid till att komma runt. Men nu är det helt enkelt bara att börja köra förövningarna så mycket ni kan och ha kul helt enkelt. Så kommer ni att klara det. Jag tror på er hörni. Tack så jättemycket för att ni har kollat. Det här var allt jag tänkte visa i den här videon. Jag hoppas verkligen att ni lärde er någonting. Och om ni gjorde det får ni jättegärna gilla och prenumerera så syns vi i nästa video. Hejdå!